Så. Ja. Hej och välkomna till en tredje eller fjärde delen, jag kommer inte ihåg. Fjärde delen av Sense Together! Och jag hänger. Ja, nu får du hoppa in med guddelat som att du har ägges. Vad fan, det hade jag inte räknat med! Nej, inte heller, sånt. Inte igen. Jo, det blir alltid igen. Det är därför jag inte vill stoppa den här studsmattan. Okej, vi ser här. Vänta lite inne då på... Nej, jag ska vänta lite. Så, nu. Och hoppa! Och hoppa! Vad gör du? Jag hänger! Ja, jag ser det. Häng på bara. Kan du... Repeat. Men jag ser det här på mig bara Mirror's Edge på ett sätt. Vad är det? Ett spel. Ja, det vet jag att det är ett spel. Mirror's Edge-spelet som jag samma företagare som gör Battlefield-spelet. Mm. Nej, du kan... Jag trodde du skulle hoppa! Nej, du måste vänta på flykt. Måste, för det var parkour på i så här stambyggnader så här. Mirror's Edge. Så springa. Vänta. Du kan... Kan det samtidigt? Vänta. Ett. Två, nu. Spräng! Jag hänger! Varför var du ner? Jag skulle inte springa, Marcus. Men jag vet, jag ramlar! Ett. Spräng nu. Och varför ska vara tydligen här? Träplankor att stå på. Yay! Hoppa. Amen. Varför var du så långt ifrån mig? Kom nu. Spring. Så. Men. Hoppa. Hoppa. Balansgång på betong. Järnbalkar. Nej, det är betong säger vi. Järnbalkar. Nej, det är utan betong. Ja, men vad fan! Hoppa. Inte hoppa på en gång. Hoppa. Last machine! Ja, bara kör last traktor din lilla. Du som expert på traktorer. Ja, det är ingen traktor. Det är en teleskolast. Hej! Vad fan? Va? Du vägrar köra till någon anledning. Du puttar bara på den nu. Jag visste inte att jag skulle köra. Jag sa att du skulle köra på den, men du bara... Jag trodde du skojade. Nej, fasik. Du håller på att putta ner den. Tänkte jag bara, nej då kör jag. För du puttar ner den bara. Vad fan hände? Hur använder jag... Jaha. Det är pallgafflor, du måste koppla in den. Och... Ja, kom ihåg, inte köra. Ja, det var inte så svårt. Det var inte så svårt att hoppa på en traktor. Kom nu! Ja, vi måste koppla... Vi måste ge... Vi måste... Snäll! Gå och lägg dig, fan! Men inte mycket tid, du vet! Så, nu så! Man måste... Man har börjat med någon som... Vänta! Nej. Man börjar med dig! Och inte ramlar som du är nu. Och hoppa här. Och hoppa här. Och här. Och här. Inte där, inte ställningen är. Kom nu. Vad är ställningen? Det här är container. Fasken. Jag har ramlat. Ja, inte jag. Inte nu. Jo, det har du visst. Kom nu. Vad gör du? Stå på taggtråd. Vi ska inte svara på taggtråd. Nej! Oh. Kan du sluta hoppa sådär? Fasiga. Hopp, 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 hopp! Fasiga.
container. Men kan du? Jag försöker. Nej! Yes, att inte att vi ramlar ner, men att vi kom. Nej, då får jag inte du menar va. Yes, vi ramlar ner. Och visst, det är kul att börja om, Kazuki. Ah! Rättcontainer är det värsta. Kan du vänta lite grann? Ska du säga? 1, 2. 1, 2. Nej. Det är svårt att säga 1, 2 när du ramlar, Marcus. Ja, du. Bättre att du vet bara att följa efter mig istället för att bara säga 1, 2. För den snurrar nästan. Ja, ja, det ser jag. Ja, men då stannar man den plattformen, inte bara, och sen hoppar man till nästa, när den väl blir snett. Till exempel nu hoppar du till nästa. Sen hoppar du till nästa! Det blir svårt när du inte följer med! Jag försöker! Ah! Nej, men vad fan! Vad fan, sicken! Nej, men vad fan! Kan du sluta ramla på första container? Hoppa! Hoppa! Ops! Ah! Ska du med underlätta när han har varit ur det här själv? På ett sätt. Vad gör du? Hoppa! Men inte på den sidan. Man ska alltid hoppa på den som... Med jag vet, jag gjorde en felbedömning. Inte igen! Det har jag gjort en gång nu. Hoppa på den sidan. På den här sidan. Hoppa på den här sidan. Men när den vänder åt den andra ena hållet så ska man ta den hållet. Ja, jag vet! Ja, om du vet, gör det då! Det är så väl på höger sidan. Den här är på höger sidan. Den här är på vänster sidan. Ja, men kan du... Jag var med dig nu! Nej, du var inte alls med mig. När jag var på den andra kategorin så var du på den bakom mig. Så, följ med mig hela tiden nu. Och så. Men så, men vad gör du? Jag drar upp dig! Vad gör du? Jag kan inte dra upp det här! Fasken, Marcus! Ja, men vi var ju så nära! Och du som bara... hoppa ner. Hoppa ner till höger här. Nej, nu har jag ramlat på det. Känns som gladiator nu. Du borde ha sån här till gladiatorform. Ja, eller hur? Hur ska man kunna vrida container, Marcus? Fasigt! Nej! Ah! Inte här! Inte här? Varför är vi här? Ja, vi är precis i närhet. Ja, men ändå varför? Och därför. Men! Jag behöver till container och allt annat. Det här är ganska enkelt, men när någon annan ramlar så är det kört. Jaha! Hopp! Hopp! Amen! Jag försöker så gott jag kan! Hopp! Amen! Men, försök! Första container, Marcus! Hur ska du kunna klara av andra 5 när du hoppar av på första? Men! Oh. Igen. Hoppa! Hoppa! Hoppa ena sidan. Jag ska hoppa på ena sidan, inte hoppa ner! Men jag försökte! Inte så. Det finns en annan del här. Nej. Tack. Men! Vad gör du? Jag försöker! Finns ingen annan väg? Nej,
Om du bara kan hoppa här, följa efter mig hela tiden, Marcus. Vad gör du? Följ efter mig, sa jag inte. Jag försöker. Du jobbar med container hela tiden, men sluta hoppa där hållet. Inte åt där hållet, Marcus. Sicken, måste jag... Det var ju så nära! Inte ja, så nära ut så, men det... Om du inte du slutar hoppa ner hela tiden. Hoppa. Hoppa. Och rätt hål, Marcus. Jag hål, usch. Ja, du vet bara inte vad du kan hitta hål på. Fasiken. Men vad gör du? Du ska hålla... Nu du vet att den vrider åt det hållet när du hoppar ramla. Hoppa till ena sidan. Ja, jag försökte och du hoppar alltid åt fel håll. Ja, men då hoppar du åt rätt håll som nu gör du fel håll. Fas. Du vet, jag kommer inte kunna göra det här utan att du hoppar rätt. Vet. Nej, jag vet. Jag skulle kunna bara njuta av det här bara om jag gör det här helt själv. Så vänta tills du är klar. Fy fasiken. Åh, det är gud. Kan du sluta ramla först där? Vad gör du? Kom nu. Men. Det här är sista delen där vi kommer bara fasta på container. Ja. Det är bra. Men kan du se... Jag försöker! Sicken! Du vet, jag orkar inte längre här. Inte hoppa! Marcus! Jag ska kunna draga dig bara så på det här, men jag kan inte. Hopp. Får jag se nu den öppnas? Va? Jag gjorde fel. Ta. Snälla Marcus! Det var så nära! Du ramlar den sista också, fan. Hopp! Hopp här. Hoppa på ena sidan. Hoppa här. Upps, nu är det fel. Vänta, hoppa inte för dig! Varför kan inte du hoppa upp direkt då? Hoppa. Hoppa på andra sidan. Hoppa! Dröp mig! Nej, jag lämnade dig kvar där för ditt straff. Jag önskar jag kunde lämna dig där nere, Marcus. Nej. Jo. Du måste ha mig. Inte så, usch. Men... Gå och lägg dig. Jävla lång tid för det där. Kom nu. Om det här får oss att börja om med den där jädra... Bra, nej. Tack. Kommer jag inte längre. På andra sidan. Jag sa hoppa på andra sidan! Jag såg inte! Nej, du gjorde fel. Nej! Vad? Alltså... Är det sant? Han ramlar! Bye, bye.
Whoops. Det är ett kul spel. Nej, går det inte. Ja, men! Oh. Den ramla! Ja, men den här gången, jag tror att det är en felbedömning. En felbedömning är att du går bara inte fram, du hoppar alltid först. Hoppa på andra sidan nu. Och inte ramla! Fasiken! Oh. Ja, du undrar med. Men! Marcus. Marcus. Ja, du. Varför? Varför är vi fastbundna? Ja, nej, för... Kan du sluta? Kan du sluta? Fan, ramlade första steget. Det är inte okej om du ramlar i slutet med, men i början, nej. Fas. Nu fortsätter vi. Nej. Men, kan du sluta? Jag försöker ge. Försöker ge? Nej, det är om jag du försöker. Åh, herregud! Jävla Marcus. Marcus! Ja, du. Varför? Det vet väl, jag kommer aldrig mer spela ett spel där jag baserar på sånt här med dig, Marcus. Jag garanterar. Fasigt. Nej, vi har haft kul. Nej. Nu har vi fastnat för länge på samma ställe på det här sista delet. Ja, jag vet! Näst sista delen. Nej, sista delen. Det här är fjärde. Nej, det är femte. Ah! Fasiken. Det är inte det femte, det är ju det första, så är det andra. Tredje, fjärde, eller kanske fjärde. Och vi sa fjärde i alla fall. Oh! Kom nu! Vi måste hitta... Jag tänker inte komma efter det här, du vet. Usch. Ja, men herregud. Ja, du, jag håller med. Nej, jäklar. Hoppa på andra sidan. Hoppa. Inte ramla, Marcus! Jag vet! Hova! Ja, jag försöker själv, därför inte. Fan, sicken jävla Marcus. Steg 1. Åh. Okej. Jag vet inte att du ska vara här, eller? Jag vet inte. Vi ska upp hit, sen ska vi spätta upp hit. Yay, labyrint. Det är kul. Var det där rätt håll? Som säkert i alla fall. Ja, där var doktorns gränt. Vingar. Nu så behöver vi åka baklänges. Ja, det är fel. Fan, jag ska se inte hela det här fel. Den är autoscanned. Det här vi kom, ja. Vi måste backa, fan. Han gick åt fel håll.
var allt det där bara för vinga så. Men vi kommer ifrån. Vad gör du? Jag vet, jag ska kolla lite. Jag låter mig skrän, ja. Det här tror jag vi har en gått igen. Men nej, jag gjorde rätt. Oops. Men! Tack. Vänta! Hopp i himmel. Du kan inte vara... Varför är du så långt ifrån mig när du ska hoppa? Jag var ju precis i närheten. Nej, det ska du be mig. Annars går du inte hoppa, du vet. Hoppa om du möjligt. Jag måste se var vi ska hoppa någonstans också. Vänta, hoppa! Plattformen kommer ju. Hoppa! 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 Nu eller? Hoppa! Inte den plattan. Nu hoppar på den plattan. Och sen vart vi ska landa här vet jag inte. På nästa. Så finns till... Till den nästa jag. Kom till mig nu. Kom till mig. Ja. Nej, gå och lägg dig. Varför ska du ramla? Ja, du, varför? Ja, nu, jag frågar dig, Marcus. Det är bara du som vet. Nej, nu frågar jag dig. Nej, jag ska ju bollar också. Fan! Ja, du gillar bollar, Marcus. Det är din humor. Tiss nu! Ja, bollhumor. Fast. Är det här vi ska? Ja, jag ska närma sig det här, troligtvis. Fan ska du... Kom nu! Ja, jävlen gillar jävla smutna. Vänta, vänta! Men kom! Ah, fan! Klätt! Fan! Jädra banan! Kan du säga? Varför ska jag hoppa så jävla långt? Och varför ska du ramla, ja? Hoppa! Hoppa! Men! Så, nu stämmer vi oss här. Och stanna här! Och stanna här! Alltså stanna inte gå mot dig! Ja, jag stannar emot dig! Är det fan? Inte mot mig, du ska bredvid! Stanna! Spray! Stanna! Nej! Och spray! Ah! Vad gör du? Jag såg inte att du skulle hoppa! Herregud. Varför? Men för fan! Inte igen. Även om du såg mig hoppa så tror jag inte du skulle kunna hoppa i den här gången. Jo, du... Jag ser nu. Det är ligger igen. Jo, du... Fas. Kom upp nu, lilla. Jag försöker. Ja, bara upp där. Ja. Nej, fläktar! Woho! Nej. Inte containrar. Ja, de är bästa som finns.
Jag vet inte varför vi klättrar upp hit nu. Jaha, på däcket. Wow, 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 wow. Det är enkelt att bara gå och hoppa! Jag tänkte säga det var enkelt, men nej. Oh, toalett! Det är bra, Marcus. Jag går in i toaletten bara. Pass. Jag sa att vi behöver gå på toaletten! Du, ja. Däck! För nissen! Okej, då är det bäst att gå fram här innan den... På andra sidan. Fort, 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 Nej, ska vi? Alltså, vi ska akta oss lite. Nej, säger vi. Ja, men... Vad gör du? Det var då släppte jag oss! Nej, ni ska fånga oss. Eftersom vår kedja är också en magnet. Ja. Nu ska vi fly därifrån i... Så inte den fångar oss igen. Yay! Åh, fy fasiken. Ja, du säger. Ja, du har till det här. Det är kul! Lärorikt, men jäkligt jobbigt. I must have dozed off. A rookie mistake. But worry not. The worst. Is yet to come. Your little adventure is about. Yeah, there are mycket eller kvar. With this. Got it. Have a big night. Yay. Oh. Var ska vi? Ingen aning. Vi provar till det här. Nej, säger vi. Ja, men sånt. Du vet, du jag måste sitta, eller sitta. Du är den ena måste stå på ena plattformen, annars kommer du inte. Jaha. Öppna. Till exempel, jag måste stå här och du måste gå på andra sidan. Vad gör du? Hoppa där, så väntar du på mig. Sen hoppar du nästa. Så hoppar jag nästa. Princip enkelt. Nej! Vad hände? Jag vet inte. Jag tror jag hoppade för tidigt där. Därför. Ja. Gör det här. Jag gör det här istället. Hoppa inte för tidigt! Nej! Du ska hoppa när jag har landat, om man säger så. Ja. Vad gör du?
Inte igen! Kanske inte hoppa så högt. Ja, men fan, det är bara för att de är på tid också. Nej, fan, inte igen. Vi är... Ja, inte igen, jag vet. Eller kan du... Hoppa du där istället, för att du är bättre. Yay! Det är inte så svårt. Tålamodet som det här. Men för fan! Jävla helvete! Kan du sluta hoppa? Så högt. Du vet, det här är bara små steg, Marcus. Jag försöker. Ja, då har du sagt hela vägen, så att jag litar inte på det. Okej, fläktar. Den roliga biten. Så hoppa. Oops. Spring. Vad gör du? Hoppa bara nästa. Kör bara, Marcus. Aj. Jag sprang åt fel håll. Vad fas? Nej, inte här. Men, vad gör du? Vad är du? Det här får bli fjärde delen, tror jag. Du tror, ja. Ja, fjärde! Vi ses i sista delen. Vill jag mer se en sån här samarbete, så gilla, dela, kommentera om ni vill se ännu mer samarbetsspel. För det här var kul, eller hur? Du vet att det här är sista delen, det är näst sista. Jag sa näst sista delen. Nej, det sa du inte. Jo. Åh! Oh. Hej då!